Doktor, jag mår dåligt. Jag känner mig alldeles yr. Och dessutom så brinner mitt hjärta. För det första så är jag ingen doktor utan en bartender. För det andra så är du inte sjuk utan full. Och för det tredje så brinner inte ditt hjärta utan du har ena bröstet i en ljuslykta.